Hej, Alex Schumann här. Vad är svenskt? Kungsörn är vetemjöl? Eller Zlatni puder? Jag får ta den här, chansa på den bara. Tillagad i Eslöv. Så köttet skulle kunna komma från Nya Zeeland. Så finns Daniels egen ost. Det kan inte bli mer svenskt än så. Bra start tycker jag. Prins Daniel eller inte, men det var ingen svensk ost. Jag ska inte be om hjälp den här gången. Jag ska göra det här helt själv. Jag kan, jag är en vuxen man. Ursäkta, har ni svensk paprika? Våra råvaror kommer från svenska gårdar. Jag är ett geni. Finland, det skiter vi, va? Alex, du kan inte först säga att Finland, det skiter vi. Och sen vänder du till en finne och säger att jag är ett geni. Det funkar liksom inte. Den är svensk, va? Ja, ja, underbart. Triumf. Över till dig. Det har varit mycket prat om ursprungsmärkning på sistone. Och när det kommer till mat så är det en väldigt knepig fråga. Därför är det upp till konsumenterna att våga göra sig besvärliga och kräva att få besked ute i butikerna. För i slutändan så handlar det faktiskt om saker som ska in i ens egen kropp.